Jag är så glad. Kom tillbaka så lägger jag på resterande kött. Hej Vilma. Hej, är det din dag idag? Nej, inte för det går så här kartonger. Vad du sparkar? Starka kartonger och... Jo, du sparkar. Vad du Ja, sparkar? starkare. Och så var det flaskan jag proppade. Jag försöker prata med. Jo, förlåt. Vad du stark i benen, gumman. Ja. Ja, titta. Nej, alltså det var ju tomt vatten. Jaha, det är spelat. Vad du sparkar. Är du glad idag? Lite gladare idag än igår. Ja. Kom igen då, sparka då. Kom igen då. Kom igen då, Vilma. Sparka. Jag sparkar, jag. Jag var duktig. Ja, hej. Ja. Dada. Hej, dada. Hej, dada. Hej, dada. Ja. Och du sparkar, gumman. Inte för jag tror det finns några flugor, men... Du sparkar, va? Vad du sparkar? Ska du bli fotbollsspelare när du blir stor kanske? Ja. Vilma. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, Vilma. Läcker du upp tungan åt mig? Ja, det är frågan. Sparka då. Sparka då. Han kanske är ensam den där stackars föräldrarna. Nej, jag såg han hade ringt åt den. Jaha, okej. Då är det ju ingen fara.